köra Königsegg GT Rätbry. När vi besökte Königsegg-fabriken för 7 år sedan, sommaren 2001, såg vi några ritningar på en demonbil. Projektet lever vidare, målsättningen är lite annorlunda, men ändå att tävla i Le Mans 24 timmars med en Königsegg. Det finns en bil färdig som testas tillbaka. Den har sett på Anderstorp, på Knivstorp och på Hockenheim. Nu är det Falkenberg och Motorjournalen. Varumärket rör sig verkligen i de tunga salongen och sammanhangen numera. Men vad är mer naturligt än att ge sig ut i racingsvängen när grundmaterialet i princip ber om det? Det är inte varje dag att köra en Königsegg-racerbil, för det finns ju bara en. Precis. Knappt det. Ja. Bara känna på en rättbil som bär Königsegg-namnet. Grundmaterialet är en CCR, det vill säga Königseggs första modell. Dels för att den är lägre, mindre och lättare, men främst för att när projektet började för 4 år sedan så fanns bara CCR, inte CC. Vid 250 km i timmen så genererar den 250 kg marknadsbyggd downforce fram och 500 kg bak. Helt klart golv mellan axlarna, ventilutrullar under främre och bakre axeln. Och så naturligtvis så slutar vi med en fuselväxt bak. Aerodynamiken är effektiv och känslan av exklusivitet påtaglig. Men ändå på något sätt nära mig. En ömsesidig förståelse. Färdostyrningen känns inte vare sig för trög eller för lätt. Det är så som man inte tror att det är någon färd på båda, men det är det faktiskt. Stegkraften är inte inkopplad, så jag måste koppla ur när jag växlar upp och ner. Snart är en låda från Extract med paddle shift på gång in i gottbilarna och därmed också restbilarna. Kolfiberkeramiska bromsar av senaste Race Endurance-snitt från tillverkaren. Men det roligaste är att titta innanför skivan här, då kan vi se de enorma hjullagerna. 240 mm diameter. Utvecklades först för helikopter men används i både gatbil och här i racebilen. Och vill man så kan man få kulorna i keramiskt material. Vill jag göra 2 km extra i toppfart på Mulsanrakan. Kan vara avgörande. Vi jobbar några varv för att få upp täppen. I däcken, de behöver mycket temperatur för att ge rätt grepp, rätt fäste. I tillägg har vi dessutom ett fyra grepp tack vare aerodynamikens effektivitet. Vi har samma 48 på 5 liter som sitter i CFX-en. Men nu utan kompressor och så naturligtvis med restriktorer. Den rösta motorn jobbar lite bättre på höga varv. Så får du få utveckla den här motorn just nu, kanske det ger 505 hästar. Målet ser så står den drygt 600-610. Så man jobbar i de ambulongerna, i de miljöerna. En motor med en siktor så är det är små, små medel som gör att det får ut effekten. Här i kolfiberboxen där sitter restriktorerna på 30 mm vardera. Hade de varit borta så hade motorn gett sig över 800 hästar. Vid 4500 varv, då når insugningsluften ljudets hastighet. Och det går inte att få in mer luften så. Då är det begränsning, alltså då funkar restriktorn som den ska göra. Och så att man har den bästa motorn i världen, så att säga, med minst friktion överhuvudtaget, så kan man nå 620-630 hästar. Och det är också vad de bästa motorerna i klassen håller. Och det är målet också. Det är kul att tänka så här. Det här är en fullskalig supersportbil i storlek. Den väger strax över 1000 kilo. Och minimivikten för klassen GT att den ska tävla är 1100 kilo när som helst under träning och tävling. Det betyder att man kan placera ballasten var man vill i bilen.
Och det är en väldigt stor fördel när man åker racerbil. Ha kontroll på. Och på tempen i däcken bara, men som sagt, det kompletterar det med mycket downforce. Överraskade är fel ord. Imponerar snart, men de har gjort ett väldigt bra jobb med att utveckla det här chassit. Så välbalanserad. Det trodde jag inte den skulle vara. Och det säger jag inte för att jag är svensk, utan för att jag gillar bra bilar.